Hallå, välkommen till SA70 och jag, Kalle Schiller. Nåväl, nåväl, nåväl. Nu är det ju så här att vi ger inte upp. Det är ämnen som kommer upp varenda dag som man faktiskt får ögonen på. Jag följer ett enormt flöde så att får du min uppmärksamhet så tror jag faktiskt att det kan vara intressant för dig att få reda på det också. Det kan ju ofta hända naturligtvis att vi har sett samma sak. Men jag tror faktiskt att förvånansvärt många gånger så är det på det viset att det är så stort flöde som man kan inte hålla reda på allt. Då hoppas jag att när jag redogör för någonting som jag har sett att det kan kanske vidare upplysa dig på det här sättet. För det här är ju ett lätt sätt att kanske ändå följa med på vissa saker. Att täcka in allt vill jag påstå är nog fullständigt omöjligt. Och som sagt, och som jag alltid säger, innan man ramlar vidare, ett stort, stort tack till dig som hjälper kanalen. Jag är mer än tacksam, det ska du veta. Och ni som har stöttat hittills och som gör det på både regelbunden och oregelbunden basis, ni vet precis vilka ni är. Och jag ber bara att få tacka och bocka. Naturligtvis, det har jag sagt många gånger för att det inte ska missförstås, det är ju inget som helst krav överhuvudtaget. Utan det är bara din sätt att ja, visa lite uppskattning kanske till vad som sker här på kanalen. Nåväl, vi ska gå in på Sveriges Radio faktiskt. Och det här är någonting som publicerades 20 juli i Expressen. Och det är faktiskt mer allvarligt än man tror. Det ska vi se alldeles strax. För Sveriges Radios hantering av Dagens Nyheters avslöjanden om bristande säkerhetskultur, den är under all kritik. Och eftersom jag vet vad det handlar om med det här med totalförsvar och skyddsobjekt så är jag den första att instämma. Och det var väl kanske därför som det här drog till sig min speciella uppmärksamhet. Nu vet nog inte alla ni som är där ute vad skyddsobjekt är för något. Och det tar en stund att förklara det. Men det är naturligtvis någonting som är väldigt viktigt att försvara och skydda i händelse av ofred brukar man säga. Vi andra säger kanske om det skulle bli krig och invasion så måste man till exempel ha sin radio och tv fungerandes. Åtminstone radio. Så det är så för att det som först går förlorat, ja, det är information och den kan tas över av propaganda. Och det är en av de farligaste grejerna som finns faktiskt i ett krig. Inte bara kulor och krut. Det här är skrivet osignerat av Expressens ledarredaktion. Och de är ju då liberala, säger de. Och liberala är ju någonting sånt där som jag får frossbrytningar varje gång jag hör. Men alla berör, ja, för jag vet inte vad det innebär. Det är lite hi och lite så. Lite höger och lite vänster, lite upp och lite ner. Ingen fast hållning om någonting egentligen. Men vi ser ju också att det liberala, det är ju på väg att förlora, tror jag, i det hela världsväldet som politisk idé. Utan det utkristalliserar sig mer vänsterstollerier, helt enkelt. Och det är ju ännu mindre önskvärt. Nu har man på vissa håll börjat slå ihop det här med att säga vänsterliberal. Jag skulle väldigt gärna vilja höra någon som faktiskt kan förklara, vad är det? Hur kan man vara vänster och liberal samtidigt? Ja, vi ska inte ägna oss åt det för djupt nu, för nu är det Sveriges Radio. Och hur det står till med säkerhetstänkandet inom Sveriges Radio. För det här är en vital del av det svenska totalförsvaret. Ja, det här måste man fråga sig efter Dagens Nyheters avslöjanden. I slutet av juni så berättade DN att utländska IT-tekniker tillåtes att jobba innanför Sveriges Radios skalskydd. Utan säkerhetsprövning. Radiohuset är, som jag just har påpekat, ett skyddsobjekt. Det ingår således i rikets totalförsvar. Det är jätteviktigt. Bland teknikerna så fanns det bland annat en ryss som tidigare arbetade för den ryska tv-kanalen RT. En del av Kremls psykologiska krigföring, säger man. Jag har sett en del av RT-sändningar och det må vara att en del av det naturligtvis är uppbackat av något. Men ibland så har de faktiskt medvilligt eller motvilligt erkännat så ibland så har de faktiskt vettiga reportage.
Bilda dig din egen uppfattning genom att gå in och titta på dem. Jag ska inte påverka dig i någon riktning alls. Man behöver inte gå i foliehatt för att slås av tanken att en sån person, den här teknikern alltså som var på Sveriges Radio, att han skulle kunna gå Krems ärenden. Ja, men Silla Bänkö, vdn, hon lät inte påtagligt bekymrad när hon talade med DN. Tekniken hade inte varit i närheten av några känsliga uppgifter, hävdade hon. Dessutom hade han säkerhetsprövats. Ja, det där med svensk säkerhetsprövning, det är nog ett kapitel för sig, skulle jag vilja säga. Silla Bänkö är ju vd för SR av någon anledning. Intressant nog är det tydligen alltid journalister och lärare som sitter på viktiga poster inom det politiserade medielandskapet i Sverige. Varför? Eller var det så att Janne Josefsson bäst svarade på det för ett antal år sedan när han krasst konstaterade att jag gick inte på journalisthögskolan, jag gick på kommunisthögskolan. För från SR, SVT och övrigt som kommer ut från den fula betongklossen på Gärdet i Stockholm, ja, det är oförblommat vänsterpravda megafonerande. Man behöver inte heller tro. Det finns undersökningar som klart visar att den stora majoriteten i betongklumpen är vänsterfolk. Än värre med klar övervikt åt toksekten MP. De är så otroligt överrepresenterade bland personalen på Sveriges Radio att man tar sig för pannan. Så som förutom att vara kommunistlakejer så är de ju också skvatt galna och måste i ett friskt samhälle hållas långt ifrån allt vad inflytande och bestämmande heter. Nu har de framskjutna positioner på statsradion och televisionen och det måste få ett slut. Det här träsket måste rensas. Fönstren ska öppnas och allt unket vänstergift vädras ut. Sedan ska allt skrubbas, tvättas och desinficeras. Personligen så tror jag det bästa vore att jämna den där DDR-kåken med marken och börja om på nytt. En helt ny fräsch första ruta. Om en statsradio anses behövas så ska den vara strikt uppdelad samt satt under noggrann granskning av en frihetslegation som ska försäkra att de anställdas personliga vänsterdrömmar inte sprids och blandats med riktiga nyheter och verklighetsbeskrivningar. Är jag ute efter en åsiktsdiktatur? Nej, verkligen inte. Hur kan någon tro det? Det är ju precis tvärtom. För det är ju det som vi vill skapa här. Något som är tvärtom frihet. Ni får tycka vänster, men det ska inte vara det dominerande. Och det finns folk som tycker höger eller mitt emellan eller upp och ner, nord och väst och öster och väster. Det får ni göra. Men det ska inte vara styrt. Förstår du? För som det är nu kan det inte fortsätta. Melonerna i statsrevisionen, ja ni vet, de är gröna på utsidan och röda på insidan. Ja, de här melonerna, de drevar sig halvt galna nu för att se till att MP håller sig kvar i riksdagen. Det är givetvis ett gravt tjänstefel. En övergripande kontroll skulle i sådana fall bara enkelt fråga sig: var är den kritiska granskningen kring denna sekt och deras infamt avvikande samhällsfientliga aktioner? Ser vi någonsin sådant ifrågasättas eller tas upp som ett ämne? Nej du, självklart inte. Inte så länge som chefskadern på statsradion ser ut som den gör. Där måste stora åtgärder sättas in. Träsket måste rensas. Men, gott folk. Ja, ni vet min tilltal vid det här laget. Kära vänner, kära tittare, gott folk. Alla vi positiva. Ja, tillbaka till den ryske tekniken som Silla Bänke säger var säkerhetsprövad. Av det multinationella företag som han jobbade på, ja. Inte av Sveriges Radio. Och sedan så kom det mer uppgifter. För då uppgav DN att den skyddade lokal som Sveriges Radio ska kunna sända ifrån om radiohuset måste evakueras i en krissituation,
Ja, den lokalen har upprustats av ännu en icke-säkerhetsprövad konsult. Bra jobbat, grabbar. Och tjejer naturligtvis. Får vi inte glömma. En person som enligt tidningens källor fick full access till lokalen och dess tekniska utrustning. Han fick dessutom vara ensam i rummet. I den här sändningslokalen. Och som grädde på moset så berättade konsulten i digitaliserad form om sitt arbete och sin roll i det sociala mediet LinkedIn. Ja, men, man tror ju varken sina öron, ögon eller känselspröt. Men så här blir det när okunniga, naiva amatörer sätts att sköta för riket viktiga spörsmål. Inte minst för att Sveriges Radio gärna vill framstå som mer ofelbar än påven. Mer ofelbar än påven, jaha. Jag har aldrig hört att påven är ofelbar, men ja, det är inte min gubbe som står högt på min lista. Så att han kanske är det. Grattis, påven. Den första som sa det, han slänger den första stenen. Eller vad är det man säger, ni kristna? Dessutom avslöjade DN att externa konsulter byggt och dokumenterat det digitala VMA-systemet. Alltså det som betyder viktiga meddelanden till allmänheten. Alltså det är en viktig sak. Jag är allvarlig nu. Det är en väldigt viktig sak. Och laddat upp den här informationen på en utländsk molntjänst. Alltså, hur är detta möjligt? Man laddar upp hela informationen om VMA på en utländsk molntjänst. Sug på det en sekund. Om VMA kan saboteras av främmande makt i ett krisläge så blir Sverige extremt sårbart. Ja, det är inte bara extremt sårbart. Det blir kanske till och med försvarslöst. Hur gammal måste man vara för att begripa det här? 3 år? Men nu ser du. Nu vill inte Silla Bänke tala mer med DN utan skickade fram sin säkerhetschef Anna Svedberg. Oj, oj, oj. Och där får jag också en tanke. Säkerhetschef. Vad har hon i sitt kunnande som rättfärdigar den titeln? Vet du, jag tycker det vore väldigt intressant att få veta det. Säkerhetschef på Rikets Radio. Ett skyddsobjekt. En viktig del av totalförsvaret. Och lilla Anna är säkerhetschef. Jag vet att hon också har varit på Arlanda som säkerhetschef och har väl kollat om det fanns något farligt i folks väskor där kanske. Ja, herre min get. För jag kan berätta för dig att jag hade mitt uppdrag för säkerhetsbranschen för många år sedan en liten sidouppgift. En mycket intressant sådan, och det var där jag lärde mig mycket om det här. Och det var att granska och utvärdera just säkerhetschefer. Jag kan med lugn och ro och sanning påstå att det blev en chock för livet. För ingen av dem som jag kom i kontakt med hade en susning om vad arbetet egentligen innebär eller uppdragets art. Det var bara en titel till intet förpliktigande. Du kunde lika gärna kalla dem vattenkranschef. Men då hade de ju i alla fall förhoppningsvis vetat vad en sån pryl gör. Om säkerhet visste de inte ett smack. Så hur förhåller det sig då med statsrevisionens madam på den posten? Att döma av det som kommer från hennes yttrande så är det nog bättre. Man lägger sig ner och bara försöker andas djupt och lugnt och gå in i någon form av zen nirvana tillstånd. För att ibland så klarar inte kroppen mer. Det är så infamt att man håller på att tappa andan. Nåväl, säkerhetschefen Anna, hon varnade DN för att hon kan komma att anmäla tidningen till Säpo. Hoppsan sa. Dessutom så ville hon få tillgång till det arbetsmaterial som ligger bakom DNs granskning. Alltså inte för att jag är någon advokat eller försvarsadvokat för blaskor. Nej, nej, nej. Men jag kan grundlagen.
Det kan jag väl. Och en säkerhetschef som inte ens vet om det grundlagsbaserade källskyddet. Va? Hur allvarligt är detta? Väldigt allvarligt, ska du veta. Enligt Wilhelm Agrell, professor i underrättelseanalys i Lund, har DN avslöjat, citat, en häpnadsväckande brist på ansvarstagande i Sveriges Radios säkerhetskultur. Slut på citat. Uselt säkerhetstänk är förvisso inget unikt för Sveriges Radio. Det har präglat hela det offentliga Sverige under lång tid. Skandalen på Transportstyrelsen 2018 säger det bästa. Och jag sticker emellan, som du minns så var det ju då som dina, mina, allas våra uppgifter seglade iväg till främmande makt bara. Tjo hej! Ingen skydd där inte. Och varför hände det där då? Hur kunde det gå till? Jo, på grund av en okunnig, felnavlad generaldirektrissa. Det är ett ordet du har hittat på själv. Ja, en generaldirektör som ju... Ja, som har kompetensen kanske att sköta en glasskiosk på sommaren. Jag är inte säker, men kanske. Allas vår Ygeman stod som vanligt vid sidan om i sin döda dropig blick och fattade nada. Men han fick faktiskt silkesnöret den gången. Ja, för det är ett tag i alla fall. Fy, Anders. Det så går inte så du lilla Anders. Ge ut hela svenska folkets uppgifter på det där sättet till utlandet, till utländsk makt och andras säkerhetsorganisationer. Fy, bubblan, sa jag. Nu sätter du på dig strutbössan och därefter får du sitta i hörnet där borta ett tag. Ja, lönen går dock bra att behålla. Det varade ju inte så länge innan hans usla chefer tog honom till nåder igen. Och så var det bara att stå i nästa tv-intervju och den där dropig blicken. Oh. Det går ganska långsamt i de där järnvindlingarna, tror jag. Sossar gillar ju att låta nollor göra comeback. Ena stunden dryger man, andra gången heter det Mona eller Humpty Dumpty Lillmogge kanske. Han ramlar av stolen hela tiden, men det är bara att studsa tillbaka upp igen. Det har du väl sett? Jag menar, det är anmälningar, det är misstroendeförklaringar, det är KU-fällningar, men badum, badum, man kommer igen. Nåväl, tillbaka till Expressen. Nu har medvetenheten gradvis ökat, men gäller det då för Sveriges Radio? Många medborgare lär betvivla den saken, inte minst för att Sveriges Radio gärna vill framstå sig mer ofelbar än påven. Ja, det var ju det där, påven, ja, är han ofelbar? Ja, det visste jag inte, men kritik bemöts ofta med arrogans och bagatellisering. Ta till exempel fallet med SR-reportern som inledde en relation med en islamist vars ärende hon granskade. Ja, vad hände med det? Ingenting såklart. Vilken överraskning, eller hur? Att vd Cecilia Benke nu inte vill tala med DN och att säkerhetschefen hotar med Säpo-anmälan, det är höjden av arrogans. Det undergräver förtroende för Sveriges Radios version av historien. Folkets förtroende för public service är av största vikt för demokratin. Inte bara i kristid. Därför bör Dagens Nyheters avslöjanden tas på största allvar och SRs säkerhet utredas. Fast inte av Sveriges Radio självt, utan en gediget säkerhetsprövad utomstående. Ja, det är rätt att faktiskt instämma i det. Jag trodde ju aldrig att jag skulle hålla med DN om någonting, men här har de faktiskt rätt. Och det är alltså påhet av Expressen. Jag hämtade det här från, som sagt, Expressens ledarredaktion. Och det var ju som att ibland går det upp en talldank där också. Nu får man ju se upp lite grann i och för sig, eftersom de är ju, som sagt, lierade med DN. Så det är klart man... Man vaktar varandras ryggar, men det fråntar ändå inte att det är en viktig kritik som DN kommer med Sveriges Radio. Som ju då är, känner sig troligen väldigt skyldiga när vdn som ett litet barn
stoppar huvudet i sandhålet och vägrar prata. Kan man göra det när man representerar det företaget och vad det står för i Sverige? Ja, tydligen. Är man Stasi visionen så funkar väl allt. Som du också hörde så pratade jag in mina egna gallstenar här och där som kommentar. Men det som sägs på slutet om att folk ska ha förtroende för Sveriges Radio, ja, det blir ju genast till svartaste lyteskomik. De är väl medvetna om sitt fullständigt absurda vänsterliberalträsk som de har innanför väggarna. Likväl skäms inte cheferna eller ens blinkar nervöst när de ställer sig upp och påstår sig vara neutrala och fria från politisk styrning. Ja, det där kanske lättlurat vänsterfolk går på. Men vi övriga, ja, vi vet såklart bättre. Det är i sanningen pinsamhet. Och ska vi ha en statsradio så måste den göras om. Efter valet när Jimmy Åkesson kommer att avgå, efter då att ja, den sidan, om man så säger, har förlorat, så kan han ju erbjudas att lägga ner P3 som ett litet extra knäck. Det, om inget annat, kunde faktiskt bli riktigt god underhållning som jag skulle följa på nära håll. För att en sämre skitkanal än Sveriges Radios P3, det finns bara inte. Ja, det var den lilla biten det. Men vi är inte klara än, nej då. Vi knallar vidare i dagens lilla genomgång till Ylva Nilsson på Expressen. Vi är kvar där tydligen idag. Och ibland så lyckas rubriksättarna få till det. Och får de det så får det min uppmärksamhet. Det här lät så lovande, så låt oss kika. Omvända roller när duktiga Tyskland satt foten i pottan. Det var som 17. Stora, en gång starka Tyskland. Mamma mia. Var det inte Hasse Alfredsson som sjöng någonting så här? Han satte foten i sin potta och kunde inte komma loss. Hans fot är storlek 48 och den var allt för stor förstås. Ja, jag ursäktar att jag inte hade någon kompliment. De var kul på den tiden. Sedan blev tyvärr Hasse och Tage politiska och skrattet fastnade i halsen, åtminstone på mig. Olaf Scholz, som är förbundskansler i Tyskland efter katastrofen Angela Merkel, min kommentar, tvingas nu skrapa på foten för Sydeuropa som han annars är van att läxa upp och ställa hårda krav på. Ja, som vanligt så kommer någon av mina gallstenar med som kommentar till texterna. Jag tror att du kan urskilja dem. Det är faktiskt bra gjort om jag har mina gallstenar med i programmen, för jag opererade bort en mycket smärtsam galla för över 20 år sedan. Det var inte kul innan dess, kan jag säga. Men mentalt så har jag kvar några att tillgripa vid sådana här tillfällen. Då får de gå in och bli lite retsamma i texterna. I sommar så brinner det i Europa, men i vinter så kan vi få frysa. Ja, det var ju en sensationell konstaterande. Vi har det varmt på sommaren och vi har det kallt på vintern. Dessa nyheter får inte gå någon förbi. Men det är en del av det här med det nya klimatet. Men, EU, de har en plan om Ryssland skulle stänga av gasen. Jag undrar om de har konsulterat Sickan möjligtvis. Jag har en plan, Sickan. Vi ska tvinga dem betala, göra dem till det parias, ja, det vill säga utsatta, som de är. Ja, det sa Jo Biden. Ja, du vet vem Jo Biden är, va? Vad heter jag? Vad är jag? Ge mig en glass. Ja, det där sa han i sin valkampanj om Saudiarabien, som bland annat låtit mörda och stycka en saudiamerikansk journalist. Fast i veckan så lät president Biden bjuda in sig till Saudiarabien för att med en fistbump uppvakta den mäktige saudiske kronprinsen. Måste man så måste man. Biden var i Saudiarabien för att be landet pumpa upp mer olja. Oljepriset har gått upp något vansinnigt sedan USA och Europa börjar bojkotta den ryska oljan, och Biden leder ett land där höga bensinpriset retar väljarna till ursinne.
Den saudiska prinsen sa att ja, jo, men kanske, fast vi får se. Sanningen är att den här saudiska mördaren, får man väl säga att han är, för han hade ju godkänt det där läskiga mordet på en journalist. Sanningen är det att han har inte vitter över. Han ser ner på den svage bedén. Och tittar man noga och känner kroppsspråk och ögonspråk, titta noga på hans ansikte och hans blick när bedén anländer till hans palats. Det säger allt, säger jag. Jo, bedén, president för vad vi brukar betrakta som världens mäktigaste land. Ja, han måste stå skrapa med foten för dessa oljeshejkar. Ett litet break och så går jag in själv här. Det är märkligt att denna reporter inte läst på riktigt. För bara 2 år sedan så hade USA låga bränslepriser. De behövde inte importera. De var självförsörjande. USA kunde exportera sitt svarta guld till och med. Så vad hände? Jo, han bytte president. Men si, det glömmer man gärna när man sitter på en liberal blaska. Tänk om man skulle behöva erkänna att det var avsevärt bättre under Trump. Han behövde inte och skulle aldrig förnedra sig inför oljearaber. Åter till texten. Och europeerna har det fan inte så mycket roligare när de är ute på en egen turné mellan Qatar, Azerbaijan och Turkmenistan för att köpa gas. Tysklands förbundskansler Olaf Scholz, ledare för Europas mäktigaste land, har dessutom tickt och bett Kanadas premiärminister Justin Trudeau, Trudelutten du vet, om att bryta mot Rysslands sanktionerna över Ukraina-kriget. Kanada hade nämligen nekat att lämna tillbaka en turbin till Ryssland efter en reparation. Då stängde ryske president Putin ner sin gasledning till Tyskland, vilket enligt Putin inte går att köra utan turbinen. Snälla, snälla, bitte, bitte, bad Scholz Kanada, som till slut satte turbinen på en båt i Tyskland för att slippa ansvaret. Ja, jag kanske ändå inte öppnar gasledningen, svarade först resan den ryske presidenten. Men just nu så tillåts den här ledningen transportera 40% av sin kapacitet. Och sedan så måste vi alla i EU solidariskt dela med oss av det som vi har till de länder som drabbas värst av en gasbrist. Och vem kan det vara då? Ja, Deutschland förstås, Tyskland. Där fimpade ju Merkel snabbt och geschwint den välfungerande kärnkraften. Och en 2-åring tror jag kunde begripit följderna. Men tanten Merkel var ju inte för inte gammal östtysk kommunist. Hon lyckades med sitt uppsåt. Och vi kommer att få se det en gång stolta Tyskland lida stora alla helvetets kval efter dessa vansinniga beslut. Det är min kommentar. Tyskland är som bekant enormt beroende av rysk gas. Ännu mer sedan man under våren gjort tappra försök att minska inköpen av rysk olja. Det är på riktigt tuffa tider. Den tyska regeringen varnar för en vinter där folk får frysa och industrier stänga ner, samtidigt som Tyskland just upplevt sin första handelsunderskott på 31 år. Citat. Vi får inte låta president Putin utpressa oss. Det fastslog den fantastiska EU-kommissionens ordförande Ursula von der Leyen. Denna komplett odugliga höna. Nej, vad säger jag? Ja, då hänger Tyskland på EU-grannarna och på europeisk solidaritet. EU-kommissionen beslöt nyligen att uppmana alla EU-länder att spara 15% av sin gasanvändning. Skulle det bli akut gasbrist i vinter förvandlas dock uppmaningen till en order om ransonering. Mm-hmm. Sedan måste vi alla i EU solidariskt dela med oss av det vi har till de länder som drabbas värst av en gasbrist. Och vem kan det vara nu då förstås? Ja, du gissade rätt. Tyskland. Men hur har de hamnat där? Av sitt eget agerande, va? Från italienare, greker och spanjorer kommer spydigheter om att tyskarna kunde ju ha tänkt efter före.
innan de satte sig fast i beroende av Ryssland. I Sydeuropa har ingen glömt den sarkasm och de extra pålagor som Tyskland lade på dem när de behövde solidaritet för några år sedan. Nej, det kan vi ju alla minnas. Det ska ni komma ihåg och gnida in med saltad hand hela tiden, säger jag. Tyskarna får vad de förtjänar. Men till syvende och sist så gäller då som nu att vi rätt mycket står och faller med varandra. Och vem har satt oss i den sitsen, fröken reporter på Blaskan här som jag redogör för? Säg nu inte Putin och demonstrera stor okunskap. Europa behöver tyskt näringsliv. Tyskt näringsliv behöver Europa. Europa behöver allt näringsliv, säger jag. Det hade vi också en gång. Putin kan vi bara besegra tillsammans. Fast det kan nog hända att andra EU-länder kommer att utnyttja chansen till att ställa krav på Tyskland. Till exempel att först städa upp i sitt ryska beroende. Ja, verkligen. Nu när det är Europas mäktigaste land som faktiskt måste stå där och skrapa med foten. Så min korta kommentar slutligen. Hur är det möjligt att länder lägger ner sin väl fungerande energi och elförsörjning och inte begriper konsekvenserna? Hur svårt är det att räkna ut det? Tyskland har tagit sina vansinniga beslut själva. Låt dem reda upp sin egna byk. Sverige har ju gjort likadant. En dag kan väl någon berätta för Strandhällan hur kärnkraft fungerar. Hur många det fanns och hur många som hennes parti i knät på en galen minisekt tillåtits läggas ner. Fanns inte EU och Tysklands dominans och inbyggda korruption där, så skulle de flesta i Europa inte bry sig ett skit om Deutschland, Deutschland, über alles. Med all rätt. Men återigen så visar den sjuhövdade draken med sina gifttänder och lyssnandes till namnet EU vilken total katastrof den är för Europa. Europa har alltid varit obegripligt självdestruktivt, har du tänkt på det? Två världskrig och en mängd andra konflikter har man provat för att slå sönder kontinenten. Det gick lyckligtvis inte. Man byggde upp och återskapade. Men nu, i och med EU, så har man nog hittat det som är den slutliga spiken i kistan för både Europas länder och dess folk. Skyll inte på Putin för att ni själva lägger ner fullt fungerande kärnkraft. Den här Expressen-skribenten snackar om att EU ska besegra Ryssland. Ja, men tänk om det inte går då? Tänk om det tar väldigt lång tid att ens vara i närheten av en sådan seger. Vad gör ärthjärnan EU-bossen Urs von der Leyde då? Skiter väl hon i? Hon tjänar miljoner om inte miljarder och får allt hon pekar på för att berika sig själv. Tror du hon bryr sig om utifall herr och fru Persson i Kalix fryser arslet av sig i vinter? Ja, vad tror du? Och vad tror du jag svarar på den frågan? Å andra sidan så kan man hålla sig varm som jag gör. Bara se till att ge sig själv den dagliga dosen av alla inkompetenser som kallas politiker och beslutsfattare runt hela världen. Se deras ständiga vansinne. Det har jag märkt håller kroppen väldigt uppvärmd. Jag är inte säker på att det alltid är nyttigt att vara uppvärmd på det sättet, men det kokar i blodet många gånger. Och med det, ja, tack för idag. Det finns stor risk för att vi ses igen. Ja, det hoppas jag såklart. Hej då.
Mm.